Rubinho in top side, Juventus è plane molti Rubinho in top side, Olicchia e Lecchio, Lecchio in top Rubinho, Han är i form, öppnat matchen mycket övertygande. Både Melo och Julio Cesar till 1-1. Ja, det får jag. Precis innan så belastar jag för Bastos eller Rubinho i försvarsspelet. Och holländarna får fram många spelare mot mål och gör att, jag menar, så här var de inte många gånger under första halvlek. Så här många i den här situationen. Naturligtvis så är det en jättetavla av Cesar. Men de var å andra sidan aldrig i den här situationen under första halvlek, Holland. Vad är det som händer här, Stefan? Nej, det var väl en kort frispark från början som kanske gjorde att det rörde om lite i grytan i brasilianska försvaret. Och jag menar, sen är det en boll som Cesar ska ju ha den i händerna i princip. Motståndarnas spelare som ska springa på skarv hade man haft som de verkligen gör och genomför. Hur planerar den där, Stefan? Låga frisparken, den variant som de verkligen gör och genomför. Hur planerar den där, Stefan? Jag skulle tippa på att den är väldigt inövad. Man ser att Kurt går ganska tidigt och tar löpningen mot första stolpen. Och det kanske inte är någon tillfällighet att man sätter Kurt på den heller, som är förmodligen den mest lojala spelaren i Hollands landslag.